Lyssnar du? Jag menar, lyssnar du riktigt noga? Det är 80-tal. Det är skymningsland. Jag heter Lennart Jäkel. Välkommen. Det var ett avbrott från rutinen som gjorde att Eva hittade bandspelaren. Chefen hade kommit med en lapp som skulle upp till Jerker Arnberg. Och det var viktigt. Eva brukade sitta vid sitt växelbord hela dagarna, så hon tog tacksamt emot uppgiften. Alltid en möjlighet att se sig om. Hon utförde sitt ärende och gjorde sig ingen brådska tillbaks. Televerkets lokaler är vidsträckta. Ingen skulle sakna henne på ett tag. Då såg hon den. På skrivbordet i ett halvtomt rum och gick förbi. Där stod den. Bandspelaren. Och pockade på uppmärksamhet. Drog blickarna till sig. Eva tog ett steg in i rummet. Där stod vaktmästare Leif. Vad gör du? Nej, jag röjer undan då. Vad har hänt med... Har du inte hört? Nej, vadå? Han försvann ju i somras. Va? Han gick ut och segla och... Nej. Ja. De hittade båten drivandes. Mm. Och den här då? Nej, det kan slänga så. Det var nog visst något fel på den. Det var något med den. Bärbar, silvrig och svart. Där låg den på bordet, mitt emellan Eva och Desiree och deras matlådor. Den såg nästan ny ut, trots att den måste vara från 60-talet. Alla använde ju kassetter nu för tiden. Inte en repa, inte ett dammkorn, en rullbandspelare. Det var lite coolt ändå. Retro. Eva drog med fingret längs metallhöljet som täckte bandspelarens sida, pillade på bordsmikrofonen hon kopplat in och lät tumme och pekfinger trycka ner inspelningsknapparna. Först ett motstånd, sedan ett klick och bandet på ovansidan började rulla. Det verkar inte vara något fel på den. Kanske var det inte den bästa inspelningsplatsen de befann sig på. Ljudet från de andra i matsalen skulle lägga sig som ett sål i bakgrunden. Eva och Desiree satt vid ett avsidesbord och inga andra från växeln hade rast nu. Det var bara de två. Testing, testing. Lägg av. Det är torsdagen den 23 augusti 1984. Rullbanden som snurrade runt och registrerade allt de sa la tyngd och mening i ögonblicket. Gjorde det lite högtidligt. Eva kände sig betydelsefull. Hon hade ett pirr i magen som hon inte trott sig kunna få av en gammal bandspelare som antagligen var trasig. Vi sitter i Televerkets matsal och jag pratar med Desiree Karlsson. Men tyst, sluta. Du kan väl berätta lite om dig själv, Desiree? Så är du någon Lasse Holmqvist nu då, eller? Vad gjorde du på semestern? Desiree skakade på huvudet. Ja, men sen började hon lite motvilligt berätta hur de varit en vecka på Öland och en i Falköping hos Kalles föräldrar. Sen var vi väl där på landet hela tiden? Mm. Ja. Jag åkte en vecka till stan. Mm. Men jag för att få vara lite för mig själv. Hon fortsatte att berätta om familjen och deras aktiviteter under semestern. Och när hon väl kommit igång verkade hon inte vilja sluta prata. Allt Eva behövde göra var att humma och nicka på rätt ställe
för att ge Desiree bränslet i berättelsen. Ja, så det var väl det då. Vad håller ni flickor på med då? Plötsligt stod en av teknikerna bredvid bordet, Peter Hansson. Han var nästan 2 meter lång och hans kropp kastade liksom en skugga över dem där de satt. Flickor. Hon och Desiree var lika gamla, 36 år. Desiree var gift och hade 2 barn och Eva var frånskild. Vad var det med män som envisades med att kalla vuxna kvinnor för flickor? Men Desiree verkade inte ta illa upp. Eva avslutade inspelningen. Hon sa till Desiree att rasten var slut. Desiree och Peter utbytte några fraser till innan han lämnade dem. Tönt. Va? Tönt. Vem? Han, Peter. Desiree log mot henne, men sa ingenting. Hemma fanns ingen för att möta henne. Hon borde skaffa katt, tänkte hon. Det hade i alla fall varit lite sällskap. När Kjell hade velat skilja sig var det hon som fått flytta. Han hade fått både lägenheten och vännerna. Vilket kanske inte var så konstigt. Allt hade varit hans från början. Nu bodde hon i Gubbängen, i en 2a på Getfotsvägen. Lägenheten var sliten, men hon hade råd med hyran och det var närmare till jobbet. Och till Desiree och deras villa i Enskede. Det var bra. Desiree med sin man och barn och hus och perfekta liv. Och Eva med sitt förödda. Hon gjorde i ordning en pliktskyldig middag som bestod av fil och knäckebrödsmackor och satte sig med bandspelaren i vardagsrummet. Testing, testing. Det är torsdagen den 23 augusti 1984. Vi sitter i Televerkets matsal och jag pratar med Desiree Karlsson. Men tyst, sluta. Först lät det bra. Deras röster hördes tydligt. Vad gjorde jag på semestern? Ja, jag var på Öland. Eller vi, en vecka. Och sen... vi åkte ju till Kalles föräldrar i Falköping. Hur var det då? Ja, du vet ju, Kalles föräldrar. sen var vi väl där på landet hela tiden. Jag åkte en vecka till stan. Men så kom det in ett ljud som hon var helt säker på inte funnits när de spelade in. Och honom såg vi inte ens röken av så mycket. Och Linda har ju så himla många bra kompisar där. Så du vet, det var övna. Och sen, vi åkte ju till Kalles föräldrar i Falköping. Hur var det då? Ja, du vet ju, Kalles föräldrar. Sen var vi väl där på landet hela... Jag åkte en vecka till stan. Leif hade haft rätt. Rullbandspelaren var trasig. Eva suckade och sträckte sig efter cigarettpaketet. Tände en cigarett och lutade sig tillbaka i soffan. Hon tog 2 blås och såg röken ringla upp mot taket. Lyssnade på sin fåniga intervju och det där störiga, vispande ljudet som låg i vägen. Men så plötsligt... Det var bara härligt att få vara för sig själv. Så... Ja, det var som att det slog om en strömbrytare i huvudet på henne. Och plötsligt var störningen inte alls en störning. Så, ja, du vet, sådär, skippa alla måsten, laga middag då och då. Ja, men lite som du har det. Det var en röst.
Det var någon som pratade. Viskade. Det var bara härligt att få vara för sig själv. Vad var det där? Någon annan som hade pratat när de spelat in? Men nej. De hade suttit för sig själva. Och rösten lät så nära på bandet. Nästan som om den som pratade hade läpparna mot mikrofonen. Höll hon på att bli galen? Hade hon suttit ensam i sin tvåa på Getfotsvägen så många kvällar att hon hallucinerade? Hörde röster. Men det rösten berättade var helt främmande för henne. Hon skulle aldrig ens i sin vildaste fantasi kunna tänka så om Desiree. Eller? Eva spolade fram rullbandet tills inspelningen var slut. När hon var säker på att det inte fanns något på bandet startade hon en ny inspelning. Vad gjorde Desiree under semestern? Eva väntade tills tiden och tystnaden kröp i henne. Vad gjorde Desiree under semestern? Desiree träffade Petra Hansson i många tillfällen. Hon sa till familjen att hon skulle åka hem till stan för att vattna. Varje gång träffade hon Peter. Vad var det för röst? Var den gammal eller ung? Allt hon kunde säga var att den hördes väldigt nära. Som om någon fanns mellan henne och mikrofonen. Och talade den sanning. Hon förstod att hon behövde ställa kontrollfrågor. Vad heter huvudstaden i Frankrike? Paris. Vad är 2 + 2? 4. Vad heter Sveriges utrikesminister? Lennart Bodström. Snart gled hon över till mer personliga frågor. Hennes mellannamn, hennes föräldrars namn. Alla svar stämde. Hon hämtade block och penna. Och medan sensommarmörkret sänkte sig utanför fönstret och kvällen övergick till natt satt Eva och spelade in, spolade tillbaka, lyssnade och skrev ner. Eva var trött. Hon hade knappt sovit alls under natten. Bara ett par oroliga timmar strax före gryningen. Eva sa ingenting om vad rösten viskat om Desiree. Men på lunchen berättade hon vad hon fått veta om några av de andra på jobbet. Som att Susanne vunnit en stor summa pengar på penninglotteriet. När de kom tillbaka till växeln gick Desiree till Susannes plats.
sann. Wow. Grattis. Tack. Eller... det var... 100 000, Susanne. Det är helt otroligt. Alltså, hur har du fått reda på det? Det var väl någon som sa. Jag har inte sagt det till någon. Ingen vet. Nej, ingen visste. Inte ens Susannes man. Exakt klockan 8 stod Desiree utanför Evas dörr med en flaska vin i handen. Desiree hade klarat av familjelivets plikter, sa hon. Micke var på träningshelg med fotbollen, Linda hade en kompis som skulle sova över och Kalle var bänkad framför tvn. Eva hade hellre velat vara hos Desiree. Hon tyckte om deras hus, livligt och fullt av skor i hallen, men avskildhet var bättre lämpat för vad de skulle göra. Eva tog fram rullbandspelaren och visade Desiree hur hon hade gjort. Desiree frågade, väntade, frågade, väntade. Sen lyssnade de. Och där var viskningarna. Pappa hängde sig när hon var 12. Det var Vera som inte... Porrtidningarna har han i en låda i källaren. Vaktföreståndare Landena brukar snatta dam under kläder. Rösten viskade om andra saker också. Saker för hemska för att nämnas. Saker som gjorde att Eva aldrig mer ville träffa människorna den pratade om. Det var mörkt sedan länge. Eva tände fönsterlamporna. Jag tycker vi slutar nu. Vi kan bli rika på det här. Vadå? Fattar du inte? Vi vet saker som folk inte vill ska komma ut. Sluta. Vadå sluta? Sluta. De ljuger och bedrar. Och de får väl skylla sig själva, Eva. Du. Men vad gör man med hemligheter som är så stora att de inte får plats? Vadå? Vad är det? Den har berättat... om dig och Peter Hansson. Desirees ilska kom som en chock för Eva. Hon ställde sig upp och skrek på henne. Eva fick veta att hon var så tråkig så klockorna stannade. Att alla tyckte det. Att hon skulle vara tacksam för att Desiree ens ville umgås med henne. Att hon tydligen var så avundsjuk att hon måste snoka i Desirees liv. Att hon kunde dra åt helvete. Eva satt kvar i tystnaden. Varför hade hon inte kunnat hålla tyst? Hon hade ju rätt. Desiree var allt Eva hade. Och nu var allt förstört. Eva hade förstört det. Hon hade kunnat göra något bra av det här. Tagit reda på vem som mördade Katrin da Costa. Istället för att genast börja snoka i folks privatliv. Fast det var viskningarna som hade förvillat henne. Vad det än var, den viskande rösten ville inte väl. Hon såg på rullbandspelaren som såg helt vanlig ut, men var något annat. Och någonstans ute i ett hav flöt den förre ägaren omkring. Hon sträckte ut handen för att ställa ännu en fråga. Kanske den sista, den hon borde ha frågat först av allt, om hon begripit något. Hon pratade lågt, rakt ut i det tomma rummet. Vem är du? På väg till jobbet på måndag morgonen funderade Desiree på hur hon skulle be om ursäkt till Eva och släta över sitt utbrott. Hon hade överreagerat, hon visste det. Hon hade varit full och hon hade blivit rädd.
Nu hoppades hon kunna ställa allt till rätta igen. Men Eva kom inte till jobbet. När klockan blev 9 ringde Desiree hem till henne. Hon frågade vaktföreståndaren om Eva sagt något om att vara ledig idag. Det hade hon inte. Klockan 11 hade hon en klump av oro i sig. Vid ett tiden bad hon vaktföreståndaren att få sluta tidigare. Det fick hon inte. För en kort stund övervägde Desiree att ta till sin nyvunna kunskap om vaktföreståndarens snattande för att få som hon ville. Men det övertaget skulle säkert komma bättre till pass vid ett annat tillfälle. Så hon höll tyst. Det var ändå bara några timmar kvar av arbetsdagen. Desiree hade Evas extra nyckel. Hon hade fått den när Eva flyttat till Gubbängen. När jobbet var slut åkte hon direkt hem till Eva. Både lördagens och måndagens post låg på hallmattan. Desiree klev över den och gick in. Lägenheten var tom. Vinglasen stod kvar på bordet med slattar i, precis som när hon rusat därifrån i fredags. Det här var aningen som hon burit på hela dagen. Som om en del av henne bara gått och väntat på det oförklarliga. Som om vardagen bara var ett tunt lager för Nissa över... Ja, vadå? Bredvid vinglasen stod rullbandspelaren. Vem är det? Jag ska visa dig. Fanns det något mer på bandet ville hon inte höra det. Hon gick fram till fönstret. Där ute såg allt ut som vanligt. Getfotsvägen låg stilla och sensommarloj. Strupen snördes åt. Det var som om luften tagit slut i lägenheten. Hon behövde komma därifrån. Desiree tog med sig bandspelaren när hon gick. Kan jag sitta här? Inget nytt? Nej. Sjukt. Och polisen... De säger bara att... Ja, att det inte är något brott att försvinna. Nej. Vad tänkte jag... Vill du ses något? Det var ju ett tag sedan. Lägg av. Sluta nu. Det tog 3 dagar innan Desiree vågade ta fram bandspelaren igen. När alla somnat i villan satte sig Desiree i köket. Var är Eva? Var är Eva? Jag är här.
Du har hört Viskningar av Jenny Lundin. Jag heter Lennart Jäkel. Vi hörs. I rollerna Maja Runeberg, Therese Lindberg, Erik K. Hedberg, Josef Törner och Charlotte Lindmark. Ljudtekniker Kalle Andersson, Bjarne Johansson och Lena Samuelsson. Vignett och stämningsmusik Christer Linder. Dramaturg Magnus Lindman och regi Lars Vega Persson. Producent Pernilla Kommes och Magnus Berg. Skymningsland är en produktion från Sveriges Radiodrama för P1.